Jo, nu hörs vi. Är det bara så? Varmt välkomna till psykologiscenen. Även om ni känner er distraherade så kan jag lova att ni kommer att vara mindre distraherade om 20 minuter. För nu ska vi gå till botten med vår moderna tid. Vi har Sissela Nattli här på scenen som har skrivit boken Distraherad, hjärnan, skärmen och krafterna bakom. Och jag måste säga att efter att ha läst den här boken, man tycker att man kan mycket om det. Vi pratar mycket om skärmtid och hur det fungerar. Och ja, vi kan se hur vi sitter och scrollar med våra fingrar hela tiden. Men jag fick många nya insikter. Och mycket är ju tack vare att du faktiskt är hjärnforskare. Berätta lite om din bakgrund. Ja, jag har en bakgrund först inom biomedicin. Men sen har jag alltså forskat på Karolinska institutet och undersökt framförallt hur barn och ungdomar hjärnor utvecklas och hur de formas om som svar på det vi gör. Så att vi har testat dataspel för att träna hjärnan till exempel, och även följt ungdomar under lång tid för att se om det spelar någon roll vad de gör på fritiden och så för utvecklingen av hjärnan. Jag kanske ska presentera mig själv också. Jag heter Maria Karling och jobbar på Svenska Dagbladet i dagsidan, och jag träffade Sissela för att göra en intervju om boken, och dessutom såg jag din föreställning som vi ska komma tillbaka till lite mot slutet. Men nu går vi rakt in i boken. Jag läste en amerikansk forskare säger att framtiden tillhör dem som kan koncentrera sig. Ja. Och det blir väl svårare och svårare för oss alla, och bland annat i den här världen. Vad fick dig att just välja detta ämne för att skriva en bok om? Ja, det beror nog mycket just på att jag har forskat inom mänsklig uppmärksamhet och just arbetsminnet. Och det är ju en förmåga som är avgörande när vi tänker. Och den är väldigt känslig. Det är ett litet utrymme, eller vad man ska säga, som vi bara kan ha egentligen en sak i taget. Det är det som gör att vi är så dåliga på att multitaska och försöka göra saker samtidigt. Och det här är väldigt känsligt och det är avgörande för mycket av de mer avancerade saker som vi vill göra med våra tankar. Tänka logiskt och lära oss och allt möjligt. Och jag såg hur påverkade vi blir och hur mycket av vår uppmärksamhet som faktiskt riktas just nu till små, små skärmar där vi faktiskt blir distraherade från att vara närvarande i stunden också. Så det gjorde att jag ville se vad finns det för forskning kring det här hittills. Och ett bra test på hur bra arbetsminne man har, det kan vara att om man lagar mat och så tittar man på ett recept och så ska det vara 2 teskedar salt och 1 tesked gurkmeja och sen ska det vara 3 teskedar och sen har man tappat bort sig. Ja. Och kan man hålla hela receptet i huvudet så har man ett väldigt bra arbetsminne. Ja, verkligen. Precis, det kan man ofta inte. Men, och det är väldigt viktigt när man i matematik och väldigt mycket. Och läsförståelse och logiskt tänkande, planerande, att kunna förutse konsekvenser och allt möjligt. Så det är en viktig del av hjärnan som vill ha lite lugn och ro. Men sen så har vi det här rackarns belöningssystemet som är centralt i boken. Kan du berätta lite vad det ställer till det för oss? Jo, men hjärnorna som vi har idag är ju i stort sett samma som vi har haft under väldigt, väldigt lång tid. 40 000 år ungefär. Och de är fortfarande styrda på det sättet att vi är väldigt reaktiva och vi har en partiskhet mot att scanna av saker som är potentiellt farligt. Och vi vill gärna slippa det här farliga och söker gärna efter belöningar. Vi är nyfikna och vi längtar efter samhörighet. Så jag beskriver en del av de här evolutionärt sett gamla drivkrafterna som än idag styr mycket av vårt beteende. Och hur de då interagerar med en del av den här digitala tekniken som vi har framför oss. Vad har du själv svårast att hålla dig borta från då? Ja, men det är sociala medier. Mm. Ja.
Jag har fått ta bort Facebook-appen från telefonen för det tog för mycket tid och jag kunde inte hantera det. Så den nöjer jag mig med att ha som webbrowser någon gång i veckan nu, för att det gick inte. För man vill vara, precis, det var, man vill vara en del av gruppen. Och man har ju sina vänner där. Absolut, och det är helt naturligt och inga dåliga drivkrafter på något vis, utan det handlar bara om hur får man ut det mesta av de här drivkrafterna så att man får ut bara det positiva och kanske inte så mycket av social jämförelse eller att det tar väldigt mycket tid som man inte vill lägga just på att scrolla till exempel. Men du har en värsting vet jag som kanske inte du håller så mycket på med och inte jag, nämligen Snapchat. Ja. Den är du ju ganska arg på kan man säga. Ja. Varför det? Ja, Snapchat är den app som ungdomar från ungefär 12 års ålder så är det totalt utbrett. Det är 98-99% av alla ungdomar som använder den här. Och det är väldigt många mekanismer inbyggda i appen som trycker just på våra biologiska sårbarheter. Vi har ett fenomen som heter loss aversion som oftast behandlas inom ekonomisk forskning, beteendeekonomi. Att vi tycker inte om att förlora saker. Vi vill hellre inte förlora saker än att vinna saker. Och i Snapchat så har man till exempel dagar som man samlar för att skapa lojalt användande. Där man liksom investerar tid i att skicka en bild till sin kompis och kompisen skickar tillbaka. Och gör vi det här i 2 dagar i sträck, då har vi 2 poäng i de här dagarna som vi samlar. Och så bygger man upp och så blir det... Alltså att man måste använda den dagar i följd. Och när man har kommit till en snapstreak på 200, då kan jag säga att det är väldigt svårt att sluta för ungdomar. Och det här är någonting som 60% av ungdomar påstår att de kämpar med. För att man vill inte svika sin kompis, man vill inte kliva av de här dagarna som man har samlat upp. Och det här går på den här välstuderade effekten loss aversion. Nej, det är cyniskt av bolagen som gör det, kan man verkligen säga. Och så var det här med att man blir ratad hur mycket vän man är och man får hjärtan i olika färger, eller hur var det funkar? Ja, det är ju väldigt explicit rankning av användande och vänskap, så att beroende på hur mycket man har skickat bilder och snaps till sina kontakter så får man olika medaljer då, liksom hjärtan i olika färger beroende på hur mycket kontakt man har haft, och då är det väldigt explicit beskrivet. Ni har hört av er mest till varandra de sista 2 veckorna, ni får ett gult hjärta, ni är varandras bästa kompisar, ni är näst bästa kompisar, ni har en gemensam bästa kompis, men ni är inte bästa kompisar, skapa lite triangeldrama. Smirkface kan man få på sina kontakter om den ena skickar mer meddelanden än den andra, så att det är någon slags ojämn relation där det är lite då varningsklockor och så vidare. Så det är mycket såna här liksom explicita budskap som trycker på våra mänskliga sårbarheter, om att vara rädda för att hamna utanför. Och inte minst Snapkartan då, där man delar med sig av sin GPS-signal hela tiden, och många unga känner en viss hets över att hela tiden titta på var är alla andra. Det är folk som, det här blir till slut en social oro, att man ser att alla andra är på samma ställe men man själv är inte medbjuden. Och folk börjar gå omkring med sin telefon för att lämna sitt hus för att inte se ut som en loser på någon annans karta, som en liten prick som bara sitter hemma. Och det här börjar liksom styra beteende hos många som känner en stor ängslan i en tid i livet när man är väldigt sårbar. Ungdomar är väldigt sårbara för vad andra ska tycka, och min åsikt är att Snapchat utnyttjar det här på värsta möjliga sätt. Ja, och det är verkligen särskilt illa tycker jag, just i och med att det tar i de här åldrarna där liksom gruppen är allt, och gruppen är väldigt liten när man har sina klasskompisar och de man är närmast. Ja. Och ja. Min äldsta dotter som är 25 sa till sin kompis att vi kan inte använda Snapchat längre, för det försvinner ju direkt. Ja. Och så att vi kommer inte ihåg vad vi skrev förut, så att man kan känna att det finns hopp, det finns en övre gräns när man ger upp Snapchat. Ja. Och
Men en annan sak som du skriver om som just håller oss fast i det eviga scrollandet är ju det här att nyfikenheten triggas. Man vet ju inte vad som kommer efter nästa scroll. Mm. Att det också är någonting som är, ja, evolutionen har gett oss en... Ja, precis. Och där är också det här, när vi inte får några stoppsignaler, när vi inte får det här att ta ett nytt beslut nu, som det är till exempel om man... Förr var det vanligare att man hade en sida som tog slut och så fick man klicka sig vidare till höger eller så för att komma vidare. Nu är de flesta sidor oändliga, vilket gör att vi fortsätter mycket längre än vad vi hade tänkt. Och längre än vad vi är nöjda med också, visar det sig i undersökningar. Mm. Och sen är det här med jämförelsen, den ständiga jämförelsen som vi ju tycks ha svårt att hantera också. Ja, precis. Det är en väldigt explicit rankning idag på sociala medier med både antal klicks och views och shares. Och, ja, det blir en tydlig maktfaktor, hur många följare man har, hur många man når och så vidare. Och det är en kämpig grej att behöva förhålla sig till så tidigt innan man vet vem man själv är och man är mitt i en identitetsformande period. Och så ska man jämföra sig med någons förmodligen liksom artificiellt manipulerade och bästa stund som den är villig att visa upp för alla andra. Och så tror man på något sätt att det är verklighet. Mm. Och sen är det väl också, om vi pratar hjärnans utveckling, att belöningssystemet är ganska välutvecklat i tonåren, att som gör tonårshjärnan mer sårbar, att andra delar har inte kommit lika långt. Kan du berätta lite mer om det? Ja, det här handlar om vilka delar av hjärnan som mognar först och vilka som mognar lite senare, och just de här emotionella drivkrafterna då, nyfikenhet, sökande efter belöningar och våra rädslor, de mognar innan våran pannlob, som ska hjälpa oss att hitta perspektiv och lugna ner känslorna, ha impulskontroll och allt det här, det mognar senare. Så att i barn- och ungdomsåren så är just de här starka känslorna som är väldigt drivande. Och just belöningscentrum, striatum i hjärnan, genomgår dessutom en känslig period under tonåren. Där det är liksom extra viktigt vad man utsätts för. Så ska man bli beroende av någonting, så är det ofta saker som har introducerats just i det här tidsfönstret under tonåren, där man är extra känslig för det som man råkar ut för. Och där tycks, ja, det finns en interaktion med testosteron dessutom som är väldigt intressant, som kanske förklarar varför män har 3 gånger så hög risk att hamna i beroende som kvinnor. Ja, du har ett kapitel om porr som man riskerar att bli beroende av. Ja, åtminstone triggar de här områdena väldigt kraftfullt på ett sätt som verkligheten har nästan svårt att konkurrera med. Så att, ja, och för att inte tala om vilka budskap som finns idag i mainstream-porren som man då inte vet om man inte har gjort lite research på vad det är som är där nu jämfört med för 15 år sedan, 20 år sedan. Det är väldigt mycket våldsinslag i mainstream-porren. Just det, och du kallar det här för supernormal stimulans, att det, och då på något sätt att det överträffar verkligheten, vilket du ser som en risk för. Ja, och det är ju mer liksom ett hypotetiskt resonemang kring vad vi kommer se även fortsatt när vi utvecklar VR ännu mer och kommer kunna interagera med supernormal eller super liksom med upplevelser som vi aldrig skulle kunna få i verkligheten. Hur kommer hjärnan reagera på det? Hur kommer vi hantera den grå verkligheten när vi egentligen bara kan gå in och sätta på oss coola VR-glasögon och få det mest fantastiska vi någonsin kunde tänka på. Ja, för det har jag tänkt på mina döttrar som är i studentåldern, hur många som sitter inne ensamma på sina studentrum istället för att vara ute och träffa folk och ha
ömsesidig ögonkontakt, att det är liksom, ja, men man har så roligt på sitt lilla rum med sin lilla dator eller sin telefon. Mm. Att det, och det, vi kommer nog att se mer av det. Men du poängterar den här ömsesidiga ögonkontakten. Varför är den så viktig? Ja, det ömsesidig känsla och kontakt. Och ögonkontakt är ett sätt att skapa det. Men även att skratta tillsammans, att berätta historier för varandra, att röra vid varandra. Det händer någonting biologiskt då. Som är ett hormon som heter oxytocin som utsöndras. Och det här är ett hormon som har dämpande effekter på stress. Så när vi får till den här utsöndringen så känner vi oss lugnare. Och det kan också vara ett klappat husdjur till exempel. Eller till och med göra så här på sig själv fungerar också. Eller på sin granne på psykologiscenen kanske. Ja. En känsla av samhörighet har en skyddande effekt. Och den kräver en verklighetsförnimmelse för att få maximal utsöndring. Jag tycker vi hoppar rakt in på de skyddande effekterna, för att du har varit med och skrivit en musikal som är lite på det här temat, det moderna livet med alla sina skärmar, och till det så har ni gjort en liten broschyr, Jag älskar min hjärna, och på ena sidan är det skyddsfaktorer för hjärnan och på andra sidan är det lite, ja men om man får ångest, panikångest och man mår dåligt. För det gör man ju också. Mm. Men om vi börjar i skyddsfaktorerna. Mm. För att må bra i skärmtiden. Vad är viktigast? Ja, för det är ju det jag vill poängtera. Mycket av det som vi lägger tid på, eller problemet med att vi lägger så mycket tid, handlar mest om att vi tar tid ifrån de här skyddande faktorerna. Och det handlar om att få till sömnen ordentligt. Sömnbristen har ökat jättemycket. Och bara det i sig är en riskfaktor för att utveckla depression till exempel. Så sömn, motion, chilltid. Att bara få hänga och inte känna något krav. Och det kan ingå YouTubeande eller vad man vill i det. Att ha meningsfulla aktiviteter. Känna att man är del av någonting som känns viktigt. Bra fokustid som vi nog inte har just nu i det här kaoset, men att kunna begränsa och bara fokusera på det som man ska fokusera på. Hjärnvila, en annan grej som vi har naggat mycket på, att bara få vara fri i sin egen tanke utan att matas konstant med stimulans utifrån, jätteviktigt för återhämtningen, och umgås i verkliga livet också. Och motionera står det också i boken, kan jag tipsa om. Ja, jag tror att jag sa det, motion. Ja, det sa du i början. Ja. Precis. Men om vi nu vänder bladet då, att man drabbas ju ändå av ångest och våra hjärnor ställer till det. Det är en del av att vara människa, att må dåligt, vara orolig, få ångest. Ja. Vad gör man då? Ja, alltså, dels handlar det om att veta det, att förstå att vara orolig, att tycker att det är jobbigt med mycket osäkerhet. Det är helt okej. Det är helt naturligt och del av våra försvarsmekanismer att försöka minimera risk. Men vi måste också öva oss på att vara okej med det. Och det gäller även oss vuxna. Många vuxna vill inte att deras barn ska ha mobilfritt för att de vill kunna få tag på dem när som helst under dagen. Vi måste få träna oss lite mer i att släppa taget om det och säga, nej, men det är okej att inte alltid veta, inte alltid ha svaren, och få liksom vänja oss vid den jobbiga tanken. Men sen är det också den viktiga insikten att det går över. Alla jobbiga känslor går över. Man tror att man kanske ska bara må sämre och sämre och sämre om man är mitt i en ångestattack. Men ångestkurvan viker av, för den baseras på adrenalin och det är ett snabbt verkande hormon som bara kan verka i några minuter. Sen viker den av och man kommer må bättre alldeles strax. Så lite sådana tips och tricks. Precis, ja. Då funderar jag just på det här du berättade om, ett föräldramöte med sexåringar. Du var där och lyssnade och någon ville föreslå att vi kanske inte ska ge mobiler till våra sexåringar. Men det visade sig redan vara för sent, eller? Ja, det var ju bara några som räckte upp handen som kunde tänka sig det. Och när frågan kom, varför inte? Nej, de har redan mobiler. Vad svaret?
Hur mycket får man kontrollera sina barn då? Jag tänker att det är lite kontroll. Nu är han ute och går på Storgatan där och svänger in på... Nej, men det borde han inte göra. Ja, ja. Ja, det är ju en fråga som kommer bli ännu mer aktualiserad nästa år när barnkonventionen blir lagförs. Men ja, vi vuxna är ju ansvariga för våra barn och framförallt för deras hälsa. Och i det ingår att både lära dem om digital interaktion och vara del av den världen. För väldigt många barn hamnar i situationer som är svåra att hantera själva. Och det är vi vuxna som har ett ansvar att faktiskt vara insatta i det och vara där. Sista frågan, hur gör du då med dina barn och skärmtiden? Vad är era bästa diskussioner om detta? Ja, vi har ingen skärm efter middag, alltså efter maten, eller från att vi äter och sen resten. För då får vi tid att faktiskt umgås med varandra och spela spel och försöka hänga. Och det har varit en bra förändring för oss. Och sen så, min son är 10, han får köra dataspel, Xbox och grejer på helgen. Då får han max 2 timmar om dagen på lördag och söndag. Och så måste han ta en timme efter, en paus efter en timme. Mm. Men det är olika för alla. Precis, ja, det gäller att ha diskussionen och om det naturligtvis. Och inte minst titta på sig själv. Exakt. Numera får man ju budskapet om hur mycket skärmtid man har haft. Den kan vara ganska obehaglig, tycker jag. Jag hoppas att ni har hittat nya vägar i det digitala landskapet. Tusen tack för att ni kom. Passa på att köp boken också. Sissela kommer att signera den där borta vid kassan nu. Tusen tack. Tack. Tack, Sissela. Tack.